stella blir inget mål så ska jag vara det för mig. Jag spelar ännu mer då. Jag spelar det mycket mer. Jag är rädd. Jag är rädd hela tiden. Smärtan. Thank you.
Vem är nu då? Mellan, mellan. Nästa hjälp! Nästa hjälp! Det var ute. Alle, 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 alle! Stäng vänster, alle! Stäng vänster! Stäng! Första matchminuten. Hugo, kom ut lite! Bayern.
istället. Come on.
Gracias.
Det är kul.
Bra Vita! Gabbe. Kom, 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 kom. Det är lite ändå.
Godove. Yeah.
Uppe och ner. Jag var ju kul som ingenting, vad fan är det du? Jag sa att du bara var en bodd där. Jag tänkte att det var någonting där. Jag vill ha kontakt med sig i morgon. Vi expanderar när vi har råd. Vicky, den där! Vicky, vad har vi? Vad? Ah, kom igen, doma! Nej, nej, nej. Nu är det.